Hej, Katarina Mannheimer Ahlström här från Academy Compassion. Jag är doktor i socialt arbete och du kanske har sett mig på Academy Compassions egen YouTube-kanal. Annars är det jätteroligt om du tittar in på den och kanske till och med prenumererar. Idag tänkte jag prata lite grann om en förestående kvällsföreläsningsserie som jag kommer att ha mot slutet av februari. Den 17 februari kommer jag att vara i Malmö. Den 18 februari kommer jag att vara i Göteborg. Den 19 februari kommer jag att vara i Stockholm och den 20 i Östersund. Den här föreläsningen, kvällsföreläsningen, heter Övertygelsens kraft och är baserad på Greg Bradens läror i kombination med mina egna erfarenheter och mitt eget synsätt. Och det den här föreläsningen kommer att handla om är i stort hur otroligt mycket vi faktiskt påverkar vår verklighet och den verklighet vi ser och uppfattar. Dels för att allting hänger ihop, det är övertygelsen som den här föreläsningsserien bygger på. Och dels för att allt det du innerst inne tror och förväntar dig radikalt påverkar det som kommer att hända i din verklighet och inte minst de val du gör. Utifrån det här sättet att se på verkligheten så blir det viktigt att ta reda på vad det är som pågår, vad det är för föreställningar som driver oss. Och hur vill vi förhålla oss så att vi kan skapa det liv vi vill ha och den värld vi önskar oss. Så när Dalai Lama säger be the change you want to see in the world så är det precis det här som jag uppfattar att det handlar om. Att se till att du tar ansvar för att förhålla dig och förvänta dig i enlighet med vad du önskar dig. För det är ju faktiskt så att våra hjärnor är funtade så att när vi får för oss någonting så kommer vi att lägga till alla klutar så att vi kan bekräfta det vi har fått för oss. Så hjärnans uppgift är att bekräfta en hypotes. Och då är det väldigt viktigt att veta vad det är vi har för hypoteser. Så kvällsföreläsningen kommer helt enkelt att handla om hur vi skapar det liv vi önskar oss. Och det kommer också ge praktiska verktyg för att skapa det 2020 som du önskar dig. Ta ansvar för att verkligen vara med och designa det 2020 du vill ha. Så jag hoppas vi ses under den här kvällsföreläsningen. Och mer information kommer att finnas på Academy Compassions hemsida. www.academycompassion.com. Hoppas vi ses i en deras stad. Och hoppas vi ses på Compassion Conference 2020. Och läs även